Olha, então quando ela pôr a nuvem, ela é boom your head. Oi, Joss, os cabis, os cabis, os cabis, os cabis, os city. Os cabis, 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 för klockan är nu just 17:29 och nu ska vi då ta taxi ända till Rhodos City. Vi syns vid Rhodos. Wow, nu är vi i Rhodos City här i Gamla stan och kolla på det här. Om ni vill läsa det här så paus nu. I alla fall, ja. I alla fall, det här var 400 år gammalt. Coolt. En ny fidget spinner, en hel svart. Jag ska få målet här. Till sån där smyckesbutik. Smyckesbutiker överallt. Men det här trädet, jag vet inte vad det är med dem, men... Wow! En lite hög mur. Mira, om vi får och äter nu, vad ska du ha? Bajs! Nej men okej, nej men det låter ju gott. Här! Det här är Grekland det. Haha! Oj oj. Nu. Ser ut som en Vasa. Här, på de där två idiotgrejerna, så har någon stor jättestått. Det är bara vad jag hör. Eller Kolossos har stått där. Bra. Vet jag om man ska tro att det finns någon sån lång människa. Tydligen finns en. Shit. Nu är vi här på en restaurang. Vi ska in. Mamma kan filma. Nu ska jag filma. Look at this food. Alltså det ser riktigt nice ut. Det var någon sån där kolv. Det är ditt gott. Och farmors moussaka. Men gör såhär. Få en slava. Ett. Två. Bra. Taxi hem och nu ser jag kanske grön ut. Åh, jag är hulken. Och shit, man ser shit mycket ut som hulken här. Vi är två hulkar. Syns där hemma. Vi är hemma tillbaka. Aj. Och visst, jag är trött, ja. Hörni, jag lärt mig lite mera språk på engelska. Språk på engelska, vad är det för nu? Ni ska kolla på de här tröjorna här som jag har köpt. Se, en fidget spinner och sen så det är keep calm and spin on. That's pretty nice. Här är nu, här står det fidget spinner. Riktigt nice tröjor, man älskar fidget spinners. Sen är nu här. Så, här, det här stämmer så in på mig. Här är, då man kommer till Rhodos, ser man ut så det. Första dagen är man glad. Andra dagen är man så där riktigt, oh yeah. Sen tredje dagen är man riktigt glad typ. Eller så där, okej. Okay. Sen fjärde dagen är så där, oh yeah, cool ja, det här. Och sen femte dagen, jag älskar det. Och sen när man ska få härifrån så gråter man. Så exakt så här har jag nästan känt. Förresten, vi får hem imorgon. Vi får hem imorgon klockan typ. Klockan typ så där, vad var det typ? Ett på dagen för att vi bussar in till flygfältet och så, ja, skitsamma. Men boom, där var den vloggen slut för mig. Jag ser på Instagram, jag heter neotel 06.2. Där så, see ya!